Mitt namn är Emma. Jag är 29 år gammal. I många år bodde jag i London. Men förra veckan kom jag tillbaka till den lilla stad där jag växte upp. Jag trodde att det skulle göra mig lycklig att komma hem. Men när jag kom tillbaka kändes något annorlunda. Gatorna var fortfarande lugna. Den gamla skolan stod kvar. Sjön glittrade fortfarande i solen. Några affärer hade förändrats och några hade försvunnit, men det mesta såg likadant ut. Det var bara jag som kände mig annorlunda. Jag kom inte tillbaka på grund av staden. Jag kom tillbaka på grund av Lukas. Lukas var min bästa vän när vi var unga. Vi träffades i skolan och efter lektionerna brukade vi ofta gå hem tillsammans. Han fick mig att skratta när jag var ledsen. Han lyssnade när ingen annan lyssnade. Med honom kände jag mig aldrig ensam. Med tiden blev mina känslor för honom djupare. Men jag berättade aldrig tydligt för honom hur jag kände. Innan jag flyttade till London stod vi vid den gamla busshållplatsen. Jag minns fortfarande den kvällen. Jag kommer tillbaka en dag, sa jag till honom. Lukas tittade på mig och log sorgset. Jag kommer att vänta på dig, sa han. Jag trodde på honom. I London gick livet snabbt. Jag arbetade på ett litet kontor. Jag hyrde en liten lägenhet. Jag träffade många människor, men jag gav aldrig mitt hjärta till någon. Varje gång någon kom mig nära tänkte jag på Lukas. Jag sa till mig själv, en dag kommer jag tillbaka. En dag börjar vi om igen. Och nu, efter alla dessa år, var jag äntligen tillbaka. Jag bodde hos min moster. Hon välkomnade mig med te och varm mat. Hon frågade om London och jag berättade att staden var hektisk, högljudd och ibland ensam. Efter middagen ställde jag äntligen frågan som hade legat i mitt hjärta så länge. Vet du om Lukas fortfarande bor här? Min moster tittade på mig en stund. Ja, sa hon. Han bor nära sjön nu. Mitt hjärta lyfte. Sedan frågade jag tyst. Är han ensam? Min mosters ansiktsuttryck förändrades lite. Jag tror att han är tillsammans med någon, sa hon. En ung kvinna, jag har sett dem tillsammans. Jag sa ingenting. Jag tittade bara ner på min kopp. Den natten satt jag i mitt rum och öppnade min gamla telefon. Jag hade fortfarande bilder på Lukas och mig från många år sedan. Vi låg på varje foto. Vi såg så unga ut, så säkra på allting. Jag rörde försiktigt vid skärmen. Väntade du verkligen? Viskade jag. Nästa morgon gick jag till sjön. Luften var sval och träden rörde sig mjukt i vinden. Jag sa till mig själv att jag bara var ute på en promenad, men jag visste sanningen. Jag ville se honom. När jag kom fram till sjön såg jag honom nästan direkt.
Lukas stod vid vattnet och han var inte ensam. En kvinna stod bredvid honom och höll hans hand. Hon hade långt hår och ett varmt leende. De skrattade tillsammans och Lukas tittade på henne med den där mjuka blicken som jag mindes allt för väl. Jag stannade. Det kändes som om något drog åt i bröstet. Jag gömde mig bakom ett träd innan de kunde se mig. Jag visste att jag borde gå därifrån, men mina fötter ville inte röra sig. Han såg lycklig ut. Det gjorde mer ont än jag hade väntat mig. Sedan vände Lukas på huvudet. Han såg mig. Under en sekund rörde sig ingen av oss. Sedan sa han något till kvinnan och gick mot mig. Emma, sa han. Jag försökte le. Hej Lukas! Du är tillbaka, sa han. Ja, svarade jag. Jag kom tillbaka förra veckan. Kvinnan gick närmare och ställde sig bredvid honom. Lukas tittade på henne med ett litet leende. Det här är Sofia, sa han, min fästmö. Ordet kändes som iskallt vatten över mitt hjärta. Fästmö. Jag tvingade mig själv att andas. Det är trevligt att träffa dig, sa jag. Sofia log vänligt. Trevligt att träffa dig också. Hon var inte elak. Hon var inte högmodig. Det gjorde nästan allt ännu svårare. Lukas frågade var jag bodde och jag berättade att jag bodde hos min moster. Han nickade och sa att vi borde ta en kaffe någon gång. Jag sa ja, men min röst lät svag. Till och med för mig själv. Några minuter senare gick de därifrån tillsammans. Jag stannade kvar vid sjön och tittade ut över vattnet. Jag hade föreställt mig det här ögonblicket i flera år. Men i mina drömmar sprang Lukas fram till mig. Han log. Han sa att han hade väntat. I verkligheten gick han därifrån med någon annan. När jag kom hem höll min moster på att göra te. Hon såg mitt ansikte och förstod innan jag ens sa något. Du såg honom? Frågade hon. Jag nickade. Och henne. Hans fästmö, sa jag tyst. Min moster satte en kopp i mina händer men jag kunde inte dricka. Mina fingrar kändes kalla runt den varma koppen. Den natten låg jag i sängen och stirrade upp i taket. Jag tänkte på alla år jag hade väntat. Alla möjligheter jag hade tackat nej till. Alla gånger jag hade sagt till mig själv att Lukas fortfarande var min på något tyst och osynligt sätt. Men han var inte min längre. Kanske hade han aldrig varit det. Nästa dag lämnade jag inte mitt rum. Jag tittade på himlen genom fönstret och ställde samma frågor om och om igen. Varför väntade jag så länge? Varför kom jag inte tillbaka tidigare? Varför trodde jag att ett löfte från många år sedan kunde leva för evigt? På kvällen hörde jag ett ljud från min telefon.
Jag tog upp den och frös till. Det var ett meddelande från Lukas. Kan vi träffas imorgon? Mitt hjärta började slå snabbare. En del av mig ville säga nej. Jag ville inte känna mer smärta. Men en annan del av mig behövde fortfarande svar. Jag läste meddelandet många gånger. Sedan skrev jag långsamt ett enda ord. Okej. Efter att jag skickat det lade jag telefonen på sängen och tittade ut genom fönstret. Himlen var mörk, rummet var tyst. Men inom mig var allting högljutt. Jag älskade honom fortfarande. Jag var fortfarande sårad. Och imorgon skulle jag behöva möta pojken som en gång lovade att vänta. Innan jag fortsätter vill jag fråga dig något. Var lyssnar du ifrån? Ibland när jag berättar den här historien undrar jag om det finns någon där ute som förstår den här sortens smärta. Bara vetskapen om att du är här får mig att känna mig mindre ensam. Nästa morgon gjorde jag mig i ordning långsamt. Jag stod framför spegeln och tittade på mig själv. Mitt hår såg prydligt ut och min skjorta var ren, men mitt ansikte såg trött ut. Jag försökte le, men det kändes inte äkta. Jag var nervös. Jag visste inte vad Lukas ville säga. Jag visste inte om det skulle hjälpa mig eller göra ännu ondare att träffa honom igen. Vi träffades på ett litet café i staden. När jag gick in satt Lukas redan vid ett bord nära fönstret. Han reste sig när han såg mig. Hej Emma, sa han. Hej, svarade jag. Vi satte oss mitt emot varandra. Under en stund tittade vi bara ner på bordet. Sedan frågade han om min moster. Jag frågade om hans arbete. Vi pratade först om enkla saker som den gamla skolan, våra lärare och människor vi brukade känna. Det kändes nästan normalt, nästan. Sedan log Lukas lite och sa: Du ser likadan ut. Jag skrattade tyst. Det gör inte du, sa jag. Du ser äldre ut. Han skrattade också. Jag känner mig äldre, sa han. Under några minuter glömde jag smärtan. Det kändes som om vi var unga igen. Men sanningen satt fortfarande mellan oss. Till slut tittade jag på honom och frågade: Kommer du ihåg vad du sa innan jag flyttade? Hans leende försvann. Ja, sa han tyst. Jag sa att jag skulle vänta. Jag tittade ner på mina händer. Gjorde du det? Frågade jag. Lukas var tyst en lång stund. Han tittade ut genom fönstret och sen tillbaka på mig. Jag väntade Emma, sa han. Väldigt länge. Jag tittade på min telefon varje dag. Jag hoppades att du skulle ringa. Det stramade i bröstet. Jag ville, sa jag. Jag tänkte på dig hela tiden.
Varför gjorde du det inte då? Frågade han. Jag hade inget bra svar. Jag var rädd, viskade jag. Jag trodde att jag skulle komma tillbaka snart. Sedan gick månader. Sedan gick år. Jag fortsatte att säga till mig själv att det skulle finnas en bättre tid. Lukas såg ledsen ut. Efter 2 år trodde jag att du hade glömt mig. Jag skakade snabbt på huvudet. Jag glömde dig aldrig. Han tittade på mig med trötta ögon. Jag tänkte fortfarande på dig ibland, sa han. Till och med nyligen, men du var inte här. Jag är här nu, sa jag mjukt. Han tittade ner. Ja, sa han, men nu är det för sent. De orden gjorde mer ont än jag hade väntat mig. För sent. Jag tog ett djupt andetag. Hur träffade du Sofia? Frågade jag. Han såg förvånad ut, men han svarade. Hon kom in i butiken en dag, sa han. Hon var ny i staden. Vi pratade. Sedan kom hon tillbaka igen. Hon fick mig att skratta. Hon var snäll mot mig. Han gjorde en paus. Jag planerade inte att bli kär i henne. Jag var bara trött på att vänta på något som kändes förlorat. Jag vände bort ansiktet eftersom tårarna började komma. Sedan ställde jag frågan som jag fruktade mest. Älskar du henne? Lukas slöt ögonen i 1 sekund. Ja, sa han. Det gör jag. Det kändes som om mitt hjärta gick sönder i tysthet. Han tittade på mig och sa. Jag är ledsen, Emma. Jag försökte le. Det är inte ditt fel, sa jag. Men inom mig ville jag gråta. Jag ville gå tillbaka till dagen då jag lämnade staden. Jag ville ha ringt honom tidigare. Jag ville stoppa tiden innan den tog honom ifrån mig. Men tiden väntar inte bara för att vi inte är redo. Vi pratade lite längre, men ingenting kändes enkelt längre. Sedan tittade Lukas på sin klocka. Jag borde gå, sa han. Sofia väntar. Jag nickade. Självklart. Vid dörren vände han sig om mot mig. Det var fint att träffa dig. Detsamma, sa jag. Sedan gick han. Jag gick tillbaka till bordet och satte mig igen. Hans stol var tom nu. Jag tittade på den länge. Sedan lade jag handen över bröstet och viskade. Det är verkligen över nu. När jag gick ut var solen varm, men jag kände mig kall. Den kvällen åt jag ingenting. Jag satt vid fönstret i min mosters hus och tittade på stjärnorna. Min moster kom in tyst. Du träffade honom? Frågade hon. Ja, sa jag. Är du okej? Jag skakade på huvudet. Nej, viskade jag. Men jag tror att jag kommer att bli det. Efter att hon hade gått satt jag kvar där i mörkret. Jag frågade mig själv varför jag hade väntat så länge, varför jag aldrig hade ringt,
varför jag trodde att ett löfte från det förflutna kunde leva vidare utan omsorg. Nästa dag gick jag till sjön och satte mig på en bänk. Vattnet rörde sig långsamt. Änder simmade nära kanten. Barn skrattade på avstånd. Allt omkring mig var fullt av liv, men mitt hjärta kändes tungt. Jag tänkte på Lukas leende, hans röst och pojken jag en gång kände. Jag saknade honom, men jag visste också sanningen. Han var inte min längre. Senare samma vecka såg jag honom tillsammans med Sofia igen. De gick över gatan sida vid sida. Sofia log mot honom och han log tillbaka. Sedan såg Lukas mig. Han vinkade lite försiktigt. Jag vinkade tillbaka. Sedan gick jag därifrån. När jag kom hem satte jag mig ensam i mitt rum. För första gången försökte jag inte kämpa emot smärtan. Jag lät mig själv känna den. Jag lät mig själv förstå den. Och långsamt, mycket långsamt, började jag släppa taget om honom. Nästa morgon vaknade jag innan solen gick upp. Himlen utanför var blek och grå. Jag satte mig på sängkanten och tittade länge ner på golvet. Jag grät inte längre. Men jag kände mig fortfarande trött. Mitt hjärta var lugnt nu, men det var ännu inte lyckligt. Det kändes tomt, som om något hade lämnat mig och aldrig kommit tillbaka. Jag klädde på mig och gick ut. Gatorna var kalla och tysta. De flesta människor hade inte vaknat än. Jag gick långsamt till den gamla parken. Platsen där jag brukade leka när jag var barn. Jag satte mig på en träbänk och tittade på träden. Deras löv rörde sig mjukt i vinden. Fåglar sjöng någonstans ovanför mig. För första gången på många dagar försökte jag inte stoppa mina tankar. Jag tänkte på London. Jag tänkte på åren då jag levde ensam. Jag tänkte på de val jag hade gjort. Jag tänkte på Lukas. Och jag tänkte på flickan jag en gång var. Flickan som trodde att ett enda löfte kunde vara för evigt. Jag stannade länge i parken. Människor började gå förbi. Ett barn sprang efter en hund. En gammal man gick långsamt med en käpp. En mamma sköt en barnvagn längs stigen. Världen fortsatte att röra sig. Och kanske kunde jag också börja röra mig framåt, lite i taget. Senare stannade jag vid en liten butik och köpte bröd och mjölk. Mannen bakom disken log mot mig. "Är du ny här?" frågade han. Jag skakade på huvudet. "Nej", sa jag. "Jag bodde här förut. Jag har bara kommit tillbaka." Han log vänligt. "Då välkommen hem." Ordet hem kändes märkligt i mitt bröst. När jag kom tillbaka var min moster i köket. Hon skar frukt och gjorde te. "Du ser lite bättre ut idag", sa hon. "Jag tror att jag känner mig lite bättre", svarade jag. Vi satte
satte oss tillsammans vid bordet. Teet var varmt i mina händer. Min moster tittade vänligt på mig. Du älskade honom under lång tid, sa hon. Det gör dig inte dum. Det betyder att ditt hjärta var trofast. Jag tittade ner, men han älskar någon annan nu. Hon nickade. Ja, och det gör ont, men du kan fortfarande vara stolt över sättet du älskade på. Hennes ord rörde något inom mig. Sedan tog hon min hand och sa: en dag kommer någon att älska dig utan att få dig att vänta. Jag svarade inte, men jag hoppades att hon hade rätt. Den kvällen gick jag tillbaka till sjön. Solen höll på att gå ner och himlen hade blivit mjukt orange. Jag stod vid vattnet och tittade på platsen där jag hade sett Lukas och Sofia. De var inte där, bara sjön, bara den stilla vinden. När jag gick längs stigen såg jag en kvinna sitta ensam på gräset. Hennes axlar skakade. Hon grät. Jag gick nästan förbi henne. Sedan stannade jag. Är du okej? Frågade jag försiktigt. Hon tittade upp. Hennes ögon var röda. Jag har bara en dålig dag, sa hon. Jag satte mig en liten bit ifrån henne. Det är okej att ha en dålig dag, sa jag. Hon tittade noggrant på mig. Är du också ledsen? Jag gav henne ett litet leende. Ja. Har du förlorat någon? Frågade hon. Jag tittade ut över vattnet. På sätt och vis, sa jag. Jag förlorade någon som fortfarande lever. Han tillhör bara ett annat liv nu. Hon nickade långsamt. Den sortens förlust gör också ont. Vi satt tysta en stund. Vi visste inte varandras namn. Vi visste inte varandras historier. Men på något sätt förstod vi samma smärta. Innan jag gick sa hon: tack för att du satt här med mig. Varsågod, svarade jag. När jag gick hem kände jag mig lite lättare. Inte läkt, bara lite lättare. Nästa dag hjälpte jag min moster i trädgården. Vi drog upp ogräs ur jorden och planterade små blommor vid staketet. Mina händer blev smutsiga och lite lera hamnade på min kind. Min moster skrattade. För första gången på många dagar skrattade jag också. Det var ett litet skratt, men det var äkta. Senare, samma eftermiddag, gick jag genom staden och såg en skylt i fönstret på ett bageri. Deltidshjälp sökes. Jag stod där en stund och öppnade sedan dörren. En kvinna bakom disken log. Letar du efter arbete? Frågade hon. Kanske, sa jag. Jag har precis kommit tillbaka till staden. Vi behöver bara hjälp några timmar om dagen, sa hon. Inget för krävande. Det kan jag göra, svarade jag. Hon nickade. Du kan börja imorgon. När jag gick ut låg jag. Det var inget stort jobb. Det skulle inte lösa allt.
Men det var en början. Något nytt, något som tillhörde mig. Den kvällen såg jag Lukas igen. Han stod på andra sidan gatan tillsammans med Sofia. Hon höll hans arm och han skrattade åt något hon hade sagt. Han såg mig inte. För ett ögonblick stannade jag. Jag väntade på att smärtan skulle komma tillbaka som förut. Men det gjorde den inte. Det fanns sorg, ja. En mjuk sorg. Men det fanns också lugn. Jag tittade på honom och förstod något. Han hade gått vidare. Och nu kunde jag också göra det. Jag fortsatte att gå. Och när jag kom hem hade min moster lagat middag. Vi åt tillsammans, diskade och pratade om enkla saker. Sedan sa jag tror att jag kommer att stanna här ett tag. Min moster låg. Det gläder mig, sa hon. Den kvällen gick jag och lade mig tidigt. För första gången, när jag blundade, var Lukas ansikte inte längre så tydligt i mina tankar. Det var mjukare nu, som ett gammalt fotografi. Jag hade älskat honom. Jag hade väntat på honom. Men hans historia var inte längre min framtid. Jag vände mig om i sängen och viskade till mig själv. Det är dags att börja leva igen. Och långsamt, med den tanken i mitt hjärta, somnade jag. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Jag hoppas att Emmas resa berörde ditt hjärta och också hjälpte dig att öva din svenska hörförståelse. När du lyssnar på enkla berättelser som denna lär du dig nya ord, förbättrar din förståelse och känner dig mer bekväm med svenska steg för steg. Nu har jag en liten övning till dig. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet hopp. Till exempel, hopp hjälper mig att fortsätta. Det hjälper dig att träna svenska och det hjälper också andra elever att lära sig genom din mening. Om du vill förbättra din svenska med enkla och känslosamma berättelser, prenumerera gärna på Swedishy Tales. Ditt stöd hjälper kanalen att växa och hjälper oss att skapa fler berättelser för svenska lärande. Vi ses i nästa berättelse. Hej då och fortsätt lära dig svenska